Hej, jag heter Max. Jag tänkte visa mina bästa fotbollskort. Robin Van Persie, Manchester United, Marco Reus, Dortmund, Buffon, Juventus, Piqué, Barcelona, Sebastian Schweinsteiger, Bayern München, Konstantino Shurkanov, vad heter det? FC St. Petersburg, Sergio Ramos, Real Madrid, Christian Eriksen, AFC Ajax, Frank Ribery, Bayern München, Mario Balotelli, Liverpool. Här har vi VM, FIFA World Cup. Iker Casillas, Spanien, Lionel Messi, Argentina, Mario Balotelli, Italien. Här Lionel Messi igen, United, Barcelona, Arjen Robben, Bayern München, Victor Fischer, AFC Ajax, Lionel Messi, FC Barcelona, Ilkay Gundogan, Dortmund, Mario Mandzukic, FC Bayern München, Mario Götze, FC Bayern München, Cristiano Ronaldo, Real Madrid, Andreas Guardo, Valencia CF, Diego Alves, Valencia CF, Ryan Giggs, Manchester United, Antonio Nocerino, AC Milan, Mario Gomez, FC Bayern München, och har vi Jakub Blaszczykowski. Och från Dortmund, här har vi från Arsenal, Wojciech Szczesny. Och här har vi Claudio Marchisio från Juventus, Scott Brown från Celtic FC. Här har vi EM igen, Topmonster Neymar från Brasilien. Så igen, Zlatan Ibrahimovic. Vi har från Euro, Robert Lewandowski, och sen har vi slutat Bastian Schweinsteiger från Euro. Nu är det klart.